inte klokt. Här står jag med en kille som fick kicken efter 15 års slit på löpande bandet. Varför det? För att han klippte till chefen. Ja, man kan ju knappast gå omkring och slå sin chef på käften hela tiden. Ja, men en gång på 15 år. Men det är väl ingen ursäkt. Man kan inte slå sin chef på käften. Var 15 år tänkte om alla skulle göra det. Tänk dig att vi har ett företag med 800 anställda och de ska slå sin chef på käften vart 15 år. Det blir ju 52 snytingar per år för den där stackars chefen. Ja? Säg nu att han ska gå på semester, ja, då måste han ju få 5 bonussnytingar innan han går på semester. Om han inte föredrar att få snytingarna på semester. Men då kan han ju överhuvudtaget inte visa sig på golfbanan. Hur skulle det se ut här? Betänk lite. Den här killen hade sina chef att klippa till för att chefen hade varit dum och använt ett väldigt fult ord åt honom. Jaha, vadå för ord? Arbete eller? Nej, något ännu värre. Ja, men lite får man väl tåla grabbar emellan. Vadå tåla? Det står att han blev rejält sårad. Ja, men det blev väl chefen också. Ja, det var hans eget fel. Han kunde låta han sova ut. Sova? Jaha, ja. Han var berusad. Nej, det är klart att han inte var full. Ja, men om han inte var full, varför sov han då? Därför att han var jättetrött efter hans springande upp och ner för stegarna. Ja, men nyss säger du ju till mig att han stod vid bandet. Ja, på nätterna, men på dagarna var han fönsterputsar. Varför hade han två jobb? Därför att en någorlunda hygglig standard i det här landet kräver att man har två jobb minst. Det är bara för att de ska ha råd till hus, va? Jo, men då ska vissa av oss inte ha en riktig semester då, ja, är det jag menar? Om de vill ha husvagn, då är det väl bara att arbeta lite mera. Istället för att hålla på och strejka för 1% hit och 1% dit. Håller på att tappa respekten för oss, Petra. Arbetsgivarnas egen fel och strejkar enda som biter på dem. Om vi inte ska bli helt utsugna. Titta på Möller här. Han är alldeles slut, stackaren. Kolla blicken på honom. Det är inte mycket glädje där inte. Det är ångest, ängslan och oro där. Det kan jag lova. Kanske är rädd att någon ska be honom arbeta. Ja,